kommer en till till dig så. Eita. Hjälp mig, hjälp mig. Han där, du går och kan hitta han, jag hittar han. Han lägger så mycket så jag kan hitta han. Se upp mig. Christian, ser du det? Äntligen fick jag tag på. Så dere det, jeg brukte opp 50 burns.